Ris på, det är bara där. Hej då. Åh, det är så tomt att ta det. Ska ta det? Vill du ha en ris på? Ja. Jag vill ha en ris. Kan man få en? Ja, du ska. Du kan köpa en. Vad är det? Ska du ha en? Nej. Nej. Det är gott. Alice, gott.